I gravvalven under Notre Dame påträffade man många år senare två skelett. Där det ena höll det andra i famnen. Det var de jordiska kvarlevorna efter en kvinna som hade ett vävt band om halsen och en man vars ryggrad var krokig. Och när man försökte lösgöra skelettet som mannen omfamnade, då föll hans ben samman till sitt doft. Morgonen randas och vi tågar ut till en klang från Notre Dame. Någonting börjar när spelet tar slut till en klang från Notre Dame. Vi kan inte bestå med ett slut. Centralen som lätt träder fram. Men